Yeah, but it's all up to you. So I think you're going to have to listen for the skill of the power, but then the call of the word of the power. The word of the word is the snabbt del av uppgiven att Alf är uppe och predikar därför. Jag vill bara kolla om hon gör aldrig bättre än kaffet. Jag är i kyrkan och gör. Jag säger inte till dem att jag går ut. Jag har precis gjort vad det är. Det var inte så kallt. Den här vloggen är också med en grej igen, som jag ska göra. Så här är det. Den här vloggen är inte om julen egentligen. Det är inte. Låt mig säga att jag gör jullåt. Jag gör julvloggar. Lite i allt. När det är vår. Men det är varför jag gör det egentligen. Jag vill börja med tid på mig. Det är därför. Men som du ser så är jag inte hemma. Jag är i kyrkan. Och min älskling Tindra är inte hemma heller. Hon är med Lerum. Jag får passa det på en gång. Men det kanske står att det här är privat. Det är det inte. Den här är offentlig. Jag vill informera om redan nu faktiskt om det. Inte om påskar eller inte nej, utan nu, inte om julen heller, utan en annan sak faktiskt. Så här att jag ska vara ledig 33 dagar. Jag ska vara ledig när jag är 33 dagar efter det. Faktiskt ska jag. Sommar har vi åkt till Torp på en onsdag igen i år. Och vi brukar alltid vara där varje år för midsommar. Jag ser även lite i år igen. Brukar ni äta jordgubbar på midsommar? Det brukar jag göra i alla fall. Om ni gör det så kan ni komma och kommentera nedanför. Men alltså, jag vill bara passa en annan sak. Tack för jättefina, alltså, tack för 10 200 prenumeranter. Tack så jättemycket verkligen, fortsätt det ni gör faktiskt. Jag älskar er jättemycket och jag vill passa på att stå i en stor loge för faktiskt. Verkligen, för jag har hållit på med här från i nu över hur många år är jag nu. Det är ju i 7 år. Och jag har så många prenumeranter, jag fattar inte vad som har hänt. Jag är så otroligt tacksam verkligen, jag är fast jag är så ärlig. Titeln här är om det här som jag sa precis ändå. Faktiskt om det här som jag sa. Just om kanal att göra. Nästan att göra. Att jag säger tack till alla er. Att jag fått så mycket prenumeranter, verkligen. Till sen nu, okej. Victoria tackar för 10 har fått 10 200 prenumeranter på sin kanal. Victoria har fått 10 200 prenumeranter. Och det tackar hon sina sitt nej. Victoria tackar er så sitter nu. Victoria tackar för nej. Victoria tackar för all nej. Nej, bara att jag tänker göra nu bara. Jag ser det rätt bara. Okej, så här. Nu går på det. Victoria tackar alla er som har fått. Nej, så här. Vad säger jag? Jag gör det bara.
Okej, okay, så här. Okej. Okay. Victoria tackar er för att hon har fått... Nej, säger du. Säger jag. Så här, Victoria har fått 10 200 prenumeranter. Och det är hon himla tacksam för. Missa den här vloggen. Det var inte så faktiskt, för det, jag är faktiskt tacksam verkligen. Jag har hållit på med här i över 7 år. Nästa gång jag gör vlogg så är de ändå på kanalen ändå. För att jag har hållit på med mig länge, jättelänge nu faktiskt. I över 7 år. Jag förstår inte vad som har hänt egentligen. Det är helt sjukt. Faktiskt, jag tycker att det. Jag vet inte vad som har hänt en gång. Det är... Ja. Jag vet inte vad jag säger. Så tusen tack verkligen för alla fina all respons och all stöd som jag fått utav er. Verkligen. Och jag håller på så här så länge nu. Det kommer också lite vlogger som jag kommer sluta med att göra. Till exempel liksom uppe på halva latten till exempel och så där. Till exempel. Okej, Victoria ska sluta med att vara uppe en okej, Victoria ska sluta vara uppe halva natten. Missa inte den vloggen heller. Det var så att just och det är bara till exempel, och så skriver jag de här stora vloggarna till exempel. Och som jag sa innan, det stämmer. För en av de vloggarna är nästa offentliga vlogg. Ändå faktiskt, så tänker nu. Okej, Victoria och Tildra har haft sin kanal i över 7 år. Och det är de otroligt stolta över. Missa inte den vloggen. Det är faktiskt sant faktiskt, för vi har haft den så himla länge. För vi har det tillsammans med den. Vi har haft det fortfarande än idag. Vi startade upp den här tillsammans nämligen, för att min mamma hjälpte mig och Tindra med att starta igång den här kanalen, för att vi vill ha göra någonting som utgår för oss. För vi vill ju göra någonting för att Tindra ville, så här, min älskling Tindra har rekommenderat mig att börja en kanal också, för att ha en kanal också nämligen, för att hon har en kanal sen tillbaka, 2015 eller 2016, eller vad det är nu, jättelänge innan mig. Och hon vill att jag ska också ha en kanal. Så att hon, det är därför egentligen att hon tipsade mig om det, att jag också har en kanal. Och då på så sätt så byggdes den idén om att ha en kanal. Och tack vare henne så kontaktade jag min mamma. Eller kontaktade vi min mamma och frågade om jag kan ha en kanal. Och då var absolut, jag hjälper er. Och då hjälpte hon mig med detta. Och då efter också byggdes här upp med idén. Med den här idén så... Det är som en stor grej av det hela. Och sen, det tog ett tag i vloggar, men sen efter ett tag så när det var på praktiken sen, när jag praktikade i Gråbo, så var det viktigt att se, bara, men det här är något som jag gillar. Och då försökte jag med det ganska bra tag, så bara, men det här kanske inte är någonting för mig. Så bara, så hände någonting. Jo, det var just, jag tror det var för några år sedan, då jag bara, men, och då såg jag Tindras en av hennes vloggar. Jag är också youtuber. Vad är det här? Varför inte titta igång? Ja. Och då, och där sitter igång, för att jag kände att jag vill göra någonting speciellt. Och det var egentligen när jag vloggade på nyår egentligen, när nyårsvloggen, då där allting vände egentligen. Och där, och just där som jag kände, men det här är som är kul att göra detta. Så fortsätter jag med det, det har så lyckat det var. Och sen fortsätter det ena till en idag. Och då, och nu har jag skärpt mig och jag kommer göra mer vloggar själv, kommer jag få se, jag har såklart. Men också kommer jag definitivt också bygga upp lite mer, för att jag har märkt att mamma sa också det, om det ska det är inte bra att du har så mycket problem Victoria, för att i så fall vad du tänker, vad du säger Victoria så här, eller bara prata om väl, vad du pratar om, och just det, jag tog tag i det där som mamma sa till mig, bara, men om du ska göra sådana här, om, det är inte bra att du har så mycket problem Victoria, men i så fall får du inte det. Tänk på vad du säger så här, och tänk på vad du pratar så här om, liksom så här. Och det där tog jag emot som hon sa, och nu sitter jag här och har haft kanal i 7 år. Det är helt fantastiskt. Jag vet inte vad som har hänt. Vad har hänt? Snälla. Det är helt sjukt.
Och jag har haft den här kalasen med länge nu och jag vill fira detta snart, inte är med snart. När det står den september, den 22 september, då har jag haft den här min kanal i 7 år. Nästa år är det 8 år och då ska jag fira det verkligen. Även i år. Jag är i år och jag är iväg till Spanien nämligen, det gör jag ju, men såklart, men inte bara det, jag har också riggat upp det här med det, så att jag kommer säga till personalen att jag kan köpa tårta för att jag är en mindre potential och för att göra detta, för att tacka återigen er faktiskt. Jag kommer att göra det faktiskt, så ni är med på det. Jag kommer göra en 100k-special på det, det är nu. Okej, Victoria kommer göra en 100k-special på sin kanal. Missa inte den vloggen, det är faktiskt sant. Då kommer jag baka tårta faktiskt, när ni får se tårta också till och med. Och den kommer jag käka sen med en av mina personal tillsammans med dem. Och för att fira mig, fira att jag har haft kanal så här länge. Men jag kommer att fortsätta så här faktiskt. Och det här, all den här kärlek jag fått av er, det är fantastiskt. Jag älskar er jättemycket och ni betyder allt. Lika mycket som min älskling gör faktiskt. Och ni är den bästa tittare jag haft i mitt liv faktiskt. Jag säger det på en gång. Jag har drömt om en kanal sen jag kom ut på mammas mage. Direkt kom ut på mammas mage faktiskt. Från då till nu. Alltså jag är så evigt tacksam verkligen. Det får lite ta in verkligen. Jag måste gå in igen för att jag är inte här för att jag vloggar. Nej, jag är faktiskt här på gudstjänst. Nu måste jag springa härifrån och se om det är en humla här. Men som sagt, glöm på det i alla fall. Och fortsätt det ni gör, tänker jag. Jag älskar det mycket och allt det här kommer jag lägga ner nu faktiskt. Jag kommer inte lägga ner kanalen, nej. Men jag gör det, fortsätter med den här kanalen. Men om ni vill se mer som sådana här vloggar, så kommer det självklart. I nästa vlogg så är fortfarande en kanal fortfarande att jag har haft det så här hemma länge. Att jag satt över det. Och inte bara det. Ni får inte glömma en annan sak. Jo. Att ta hand om er och vara rädd om er. Jag kommer att gå in nu. Men om ni ser mer om er kommer det. Jag lovar. Jag måste gå in nu inom er. För att min familj undrar annars vad jag gör någonstans. Så glöm inte planera nu. Jag måste gå in. Faktiskt. Jag måste nu. För jag ser att det är en massa humlor här. Så jag måste det. Så glöm inte på mig nu. Så ha en dag nu. Jag älskar er så mycket. Det betyder allt. Verkligen. Vi ses. Puss puss. Och återigen. Tack så mycket alla. Tack för att jag har haft så mycket prenumeranter. Verkligen. Jag älskar er. Puss puss.